kände jag mig mer låst än någonsin. Jag skulle aldrig få fly de här kulturella bojorna jag hade i Borlänge. Och så hissade de upp mig hela vägen upp i taket. Och så svävade jag där uppe som Peter Pan. Men när jag var där uppe i taket så fylldes jag av en känsla ändå av frihet. Det var som att ju längre bort jag kom ifrån ensemblen, ifrån scengolvet och publiken, desto mer kunde jag känna att någonstans där ute i framtiden så väntar den här musikaliska friheten jag drömmer om. Det var nästan som jag kunde se bortom taket på teatern och kunde se molnen. Och jag kom att tänka på en sång ifrån musikalernas värld som handlade om just det där, att någonstans långt bortanför molnen i Borlänge så finns det ett land där mina drömmar kommer att besannas. Somewhere over the rainbow, way up